Oh Lord, oh my Lordis Lordis, alltså welcome to today's mukbang. Nej, vi kan inte prata engelska, vi ska börja svenska. Men hörni, hej och välkomna till denna feast. Idag så ska vi, alltså för det första, jag och Ted matchar typ. Alltså how cute are we? Okej, men du ska inte vara med. Idag ska vi köra en mysig mukbang. I fredag till ära och till mitt nya låtsläpp till ära. Idag släppte jag Fabian vår nya låt som heter 15. Och alltså den är en av mina favoriter. Den är så nice. Alltså it's a groove, it's a banger. Jag kommer länka till den så gå in och fucking lyssna och dansa hela helgen lång. Thank you. Men sen tänkte jag, när jag ställde in lite frågor, så jag tänkte att vi ska svara på lite frågor samtidigt som vi äter mat. Och idag är det laxsushi och chicken nuggets. Roligt. Let's get going. Smäller i en lax bara. Mm. Och så har jag bea dip. Mm. Jag ser fram the questions. Varmt. Mm. Oj. Okej. Vi sätter igång. Eller hur? Första frågan är. Har du någon gång gjort abort? Svaret är nej. Det är för att jag aldrig har blivit gravid. Och beslut jag har inget barn. Så nej, jag har inte behövt ställa mig de frågorna. Eller vad säger man? Jag har inte behövt göra det beslutet. Vilket är jätteskönt. Så jag hoppas att jag ens kan bli gravid. För sex har man haft. Mm. Dricker du alkohol varje dag? Svar nej. Kanske ser ut som det, men det gör jag inte. Mm. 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 Nästa fråga är, pluggade du något efter gymnasiet? På högskolan eller så? Ja, jag pluggade på universitet. På Stockholms universitet. Så pluggade jag marknadskommunikation. 3 år. Kandidat. Mm. Mm. Ingen fråga, men hade velat se dig åka på en solresa. Jag med! Alltså det är det enda jag vill. Man bara... Man måste bara tjäna pengar. Det är lite tuffa tider. Har du något kvar för Benjamin kanske? Nej, som jag sa senast mukbangen. Inte på ett romantiskt plan. Men han kommer alltid vara djupt i mitt hjärta. Eller vad säger man? Han har en fin plats i mitt hjärta. Och han kommer alltid vara speciell liksom. Tycker du tanken på att vara singel känns läskig? Eftersom du varit mest i relationer. Lite. Alltså inte direkt såhär, åh vad läskigt att vara singel. För jag gillar att vara själv. Men mer så här generellt, att inte ha den här personen. Det är liksom den största tryggheten och det är så jäkla nice bara att ha någon. Så det läskiga är väl mer det. Att så här, man känner sig lite utlämnad. Både och. Mm. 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 Hur kommer du och Fabian på låtar? Alltså inspiration, process och så vidare. Oj, rolig fråga. Mm. Det har varit väldigt olika på alla låtar. Eftersom Fabian är lite mer låtskrivare och producent. Så ibland kan det vara att han har ett beat eller han har en idé. Pitchar den till mig. Och så väljer jag ut vad jag tycker om och vad jag inte tycker om. Och sen så brukar vi basera typ text och känsla på tidigare erfarenheter. Om oss själva. Och ja. Ja. Nästan att Fabian skulle bara få svara på den här, för han är mest i den här bubblan. Fy fan vad gott det är med sushi hörni. Alltså, nu var det länge sedan jag åt det. Ungefär då. Mm. Berätta mer om ditt nya jobb. Ja, jag jobbar på Pixel som är en marknadsföringsbyrå. Mm, och det är verkligen skitkul. Det känns bättre och bättre för ju mer tiden går. Mm. Jag älskar mina kollegor, vi är ett jättenice litet team. Jag jobbar fortfarande just nu bara deltid, vilket passar ändå ganska bra. Har en bra mjukstart.
Ja, och vad är det vi gör? Vi har kunder. Just nu har det varit mycket i restaurangbranschen. Och då kanske vi tar fram en strategi, en koncept för deras sociala medier. Och hur man ska göra betald marknadsföring, hur man ska få ut dem i Google Ads. Vi sätter upp strategier då inför någon månad framöver. Och sen så går vi ut och fotar och plåtar. Planerar och schemalägger hur deras flöden och hur de ska tänka. Ni fattar. Sen är det väldigt mycket inom Pixel. Och vi har både utveckling, rådgivning, nätverk, sökoptimering, alltså du vet, och content, sociala medier, allt. Men det är väldigt kul. Jag är väldigt glad att jag började jobba där. Ted! Lägg av. Hur hanterar man när ens partner vill ha en paus? Alltså såklart skitjobbigt. Det beror på anledningen och sånt där. Men jag skulle vända till något positivt till en själv. Vad kan jag få ut av det här? Kan det här vara bra för mig att få lite space och tänka ut saker också själv? Är det något jag saknar från det? Är det något jag känner jag kanske är dålig på? Och så här kan jag typ lära sig att kanske vara lite själv. Bara liksom, man kanske prioriterar massa andra saker under pausen som man kanske inte kunnat göra. Så jag skulle väl mer försöka bara inte gå, alltså så här, ta det på det sättet typ. Men sen vet inte fan heller om man hade orkat en paus. Så där får man också vara, måste man tänka, egoistiskt. Du kanske, alltså man behöver inte acceptera en paus om du inte tycker att jag vill inte ha en paus. Alltså antingen lämnar du eller så stannar du. Men ja, man ska göra det som känns bäst helt enkelt. Var du köpt din soffa så snygg vill ha? Åh, tycker ni? Den är från Ellos. Hur är status mellan dig och Alexander? Är ni vänner? Status med Alexander är att vi har setts lite. Vi har kontakt, of course. Och håller väl på att landa i känslor. Och ta och se lite vad som händer. Men vi är absolut vänner. Men vi får väl se lite så här om det funkar att fortsätta ha kontakt. Eller om man ska sluta med det. Eller om man vill någonting annat. Hur vågar man ta steget och avsluta kontakten med sitt ex? Gått 1 år och känns inte 100. What do you mean? Är det att du har kontakt med ditt ex men du avslutar, men du vågar inte ta steget och avsluta kontakten? Det känns ju så här. Det är ju bara avsluta. Antingen skriver du som där, bara hej. Så här, hej, jag känner bara att jag klarar inte av att, eller jag gör som där. Det vill bara säga hej, just nu känner jag för min egen skull att jag, det är inte så smart för oss att ha kontakt. Jag behöver fokusera på mig själv och lägga det här lite mer bakom. Vi kanske kan ha kontakt i framtiden, jag vet inte. Men just nu behöver jag bryta den. Och om det här är en bra människa, då borde personen ta det väldigt bra. För det är ganska rimligt att säga till sitt ex. Eller så bör du zona ut successivt och se lite hur personen reagerar. Men sen skulle jag säga, bara vara ärlig, jag tror inte jag vill ha kontakt just nu. Gud, alltså det är inte ens din partner, alltså det är ditt ex, det är bara fucking säger. Hur mår du efter allt som hände mellan dig och A? Ja men just nu mår jag ju bra. Det var några jobbiga perioder där. Men fortfarande lite jobbigt, faktiskt. Eftersom vi har strulat till det, om man säger. Alltså vi började ju ses lite. Och nu bara, vad hände? Men ja, men det, jag mår bra för att han mår bra, han är så fin och snäll. Och så här, det är inget ont mellan oss, så att jag mår bra. Jag mår bra. Vad ser du fram emot just nu? Jag tänkte faktiskt resa till Bali. Men jag insåg att jag är fucking fattig. Typ. Nej men jag har inte riktigt koll på min ekonomi just nu. Så jag måste bara strukturera upp det innan jag bokar en resa. Så att alltså, nej, jag ser fram emot att jobba på Pixel. Karriär typ. Alltså så här, jobba på så jag hitta mitt flow, you know. Så att jag behöver det igen. För jag vill fortsätta jobba med mina sociala medier. Fucking help me. Så prenumerera, gilla, kommentera, you know. Ärliga svar för varför ni valde att bryta er relation när det kändes som att du var så kär. Ja, det gick väldigt upp och ner. Ibland så kan jag helt ärligt säga så här: jag önskar jag visste. Men vi tappade väl lite bara. Jag vet inte om jag var rädd eller om jag bara kände att på grund av mitt tidigare förhållande som var väldigt långt och väldigt utdraget avslut. Det bara kändes så här, nu är det lite då, eller så här, nu är jag lite tvekig och då lämnar jag. Att det blev på riktigt lite så. För jag kände också att så här, nej, jag vill bara vara i en relation om det är verkligen så här
vi ska gifta och skaffa barn, och så man är så taggad. Och jag tappade liksom stinget på något vis. Men jag vet inte varför. Men tyst. Vad använder du för hudvård och hårvårdsprodukter just nu? Ja, jag kommer aldrig ihåg vad sakerna heter, men jag använder hårolja. Kan lägga in en bild här. Det är lite olika, men oftast den. Och sen använder jag dagkräm och nattkräm. Alltså såhär, jag vet inte, jag är jätteskit dålig på sån där hud- och hårvård. Dina nuvarande låttips. 15. Men typ. Vilken maträtt måste du bara beställa om du ser den på menyn? Jag fattar vad du menar. Alltså, väldigt ofta toastkagen, literally. För att det är så jävla gott. Och jag har typ alltid craving på det. Men det är nog det som är ofta som bara, fan det finns toastkagen. Alltså, här, ja. Åh, it's safeful. Tror du att ni kommer finna tillbaka till varandra? Jag kommer faktiskt inte våga svara på det. Jag vill inte... whatever happens or whatever is meant to be is meant to be. Ja, jag är så trött på att övertänka och ni vet, det är det enda man har gjort så att... Men hörni, det här var så mysigt. Jag får hänga med er och snacka lite. Damma lite. Och sådär. Och bra jävla frågor, alltså nu fick jag många bra frågor, kul ju. Sista frågan är, hur får man motivationen till att orka gå upp på morgonen när det är 34-7? Alltså är man trött? Nej, då måste fan motivation. Men jag skulle säga, du får väl kanske mer komma till anledningen till why am I so fucking tired? Kanske finns en anledning. Och så kanske du kan få hjälp om du har brist på något. Eller om du är deppig. Alltså jag vet inte. För att, ja. Annat skulle jag säga, se på musik. Ha på nu när det är kallt, då tycker jag det är skitsvårt att gå upp. Så att ha liksom varma kläder så du inte behöver gå upp och bara frysa. Gå och hämta kaffe, mys till. Så tänk att såhär, jag ska gå upp och göra en liten mysig frukost och typ få sätta mig i sängen igen. Så känns det inte liksom steget att gå upp så jobbigt. Nu är det. Det var allt för den här videon. Så tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera och glöm inte att kunna lyssna på den nya låten. Ciao. Fucking man. Well, very nice.